Ja, okej. Okay. Ja, jag har ju, det är ju ett helt album som jag har tänkt spela in och jag skulle behöva någon slags hjälp med produktionen. Men den här låten känner jag är ganska färdig, den som vi ska spela in nu. Ja, för Björling är i Malmö då nämligen, så det var I drew a sketch on your shoulder, I tattooed you on your birthday. You couldn't see what it said, cause the blood on the bandage covered your arm. You better watch out, cause I like you. I watched your sleeping son this morning, you might catch a glimpse of me this night. Disappear the disease I have, I'm not feeling well, so please don't pick up the fight. You better watch out, cause I like you. And I will never learn from this, and you regret all the hugs and kisses. And I will never learn from this, and you regret all the hugs and kisses. And I will never learn from this. Alltså vi får ju mejl varje dag liksom, från folk som från hela världen. Så, och man tröttnar aldrig på det. Alltså det känns nästan som man blir mer sugen för varje dag att läsa sånt. Alltså det är något bekräftelsebehov som kanske inte är så nyttigt alltid, men som det är helt fantastiskt. Att det kommer från, igår så fick jag ett mejl från San Francisco tror jag det var. Ja, alltså att det pågår hela tiden liksom, att i denna sekund så är det någon som upptäcker oss någonstans i världen. Så var det en recension som jag blev otroligt glad över, och det var att det var någon som skrev att ja, Bill The Vision har 8 frontfigurer, eller hur många vi nu var i det tillfället. Och då känner man att man har lyckats med någonting. Så en bra ledare är väl att till att börja med avskaffa sin egen ledarroll. Sen så på mitt uppslaget så var det en arg tränare som tittade ner. Och sen var det Zlatan som tittade ner marken lite. Och som var den svenska flaggan emellan de här två. Att det som Zlatan hade gjort fel var att gå emot det typiskt svenska. Kändes väldigt typiskt. Och att gå emot det typiskt svenska, det är för få som gör. Ja, det skulle vara mer representativt tror jag, om svenska flaggan var svartvitt. Åh, det är trevligt att vara tillbaka i Stockholm. Yes, hörni. Ni kan inte börja önska Summercat efter första låten. Nej, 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 nej. Vet ni vad det är för skillnad på de här längst fram och de här längst bak? Nej, exakt. Det finns ingen skillnad. För alla är precis lika välkomna. Kan vi få ljuset på publiken? Ännu mer om det går. Är ni färdiga? Are you ready? I'm a crew of the canary.
Alltså vi är en ganska ödmjuk grupp med människor, även om det kanske inte kan se ut så på scen. Alltså vi tar väldigt stor plats och väldigt mycket attityd och kaxighet på scen, men och det är någonting som jag tycker är väldigt bra. Alltså man tänkte, jag fick en känsla när vi var på Rockbjörnengalan till exempel, att banden där hade en väldigt kaxighet på scen. Sen så gick de av scenen och gick omkring där bland logerna. Och man gick där och man kände precis samma känsla av kaxighet som de hade på scen, hade de utanför scen. Och det tycker jag är så otroligt tråkigt. Alltså det är så tråkigt att möta attityd och kaxighet hela tiden. Medan jag känner att vi har någonting där som jag tycker är fantastiskt. Alltså jag gillar verkligen att vi inte har blivit på ett sätt som många kan bli, tror jag. Om de drar mer folk än 500 i en publik så tror folk att de är, kan köra över människor liksom. Men jag känner att vi har kaxigheten på scen och ödmjukheten utanför scen. Det tycker jag är fint. Det viktiga för mig har alltid varit liksom, eller hitta någon liksom, social grund i det. Liksom. Man har ett band där det inte funkat socialt och då har det liksom inte varit värt resten heller. Liksom. Så där ligger liksom, mer än hälften tycker jag, liksom, att man trivs ihop. Jag kommer ihåg att Lars hade börjat spela in första skivan själv. Men så ville han liksom få med liksom mer medlemmar. Så satt vi någon gång på, jag tror det var något Simrishamnscafé, så hade han ritat upp en buss. Och där det var liksom platser där han ville fylla människor som han gillade i. Liksom. Och det behövde liksom inte handla direkt om att det skulle vara liksom perfekta musiker, liksom rent socialt, människor man gillade liksom. Och ja, och där var jag en av dem, helt enkelt. Jag spelade i ett annat band innan, som spelade på samma festival, en liten privatfestival utanför Hässleholm förra sommaren. Och har lyssnat på Billy väldigt mycket innan. Och såg Lars i en konstutställning i ett buskage. Tänkte att jag måste prata med honom. Han är en fantastisk musiker. Så jag gick fram och frågade vem som hade gjort konstutställningen. Fast jag visste det mycket väl. Han bara, jag vet inte. Och så började vi prata. Om man säger att vi inte är jätteknutna mot en grupp. Som en grupp så är vi knutna mot ett mål. Och det målet handlar om att få göra det vi vill göra. Alltså spela musik. Och att få umgås under bra omständigheter. Sen är det klart att alla omständigheter är inte alltid bra. Liksom. Det är ändå ju tråkigare grejer med. Och vi är 8 stycken som ska komma överens. Liksom. Men det finns ändå ett mål som vi hittar tillbaka till. Motgången går alltid att vinna över för att det finns ett mål. Och sen vet jag inte om målet är... Målet kanske inte är att ta över världen. Men målet är att vi ska kunna fortsätta göra det här så mycket som vi vill. Och kunna utveckla det och kunna utveckla oss själva i det vi gör. Okej, nästa låt så sjunger jag My Love. Så sjunger ni My Love. Så sjunger jag My Love. Så sjunger ni My Love, så sjunger jag My Love. Och sen så har det gått 3 minuter och 15 sekunder. Är ni med? Nej, nej, nej. Är ni med? If I'm the black queen, there is the finest thing for you. You figured out where she is now, and what she's been through, and what she looks like, and what's turning her on. You were devastated all the time she was gone. I'm gonna concentrate on you, my love. She's not my lover, but she occupies a part of my heart. And I've never been in love with her, but I love her heart. Should understand if it's down to be fun. I'm gonna concentrate on you, my love, my love, my love. Whoa, oh, ah, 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 ah. Jag hoppas att det finns ett extra däck. Morsan ska fixa det här.
Nej. Sluta. Det är nog tredje gången med Billy bara. Det här är konstiga grejer som har viggat. Det är säkert en sån är, vad heter de? Dunkraft. Dunkraft som man köper på Ikea. Om man köper möbeln billigt så får man en domkraft på köpet. Lastbil, pinne, pinne, skylt. Pinne, pinne, bil. Vagn, bil, pinne, pinne. Det är en lek som jag kommit på. Och den är så jävla tråkig. Det går ut för att man ska säga allting som man kör förbi. Allting som kommer. Allting som kommer vid vägkanten, allting som man möter, så man ska säga vad det är helt enkelt. Pinne, pinne. Pinne, pinne. Man behöver säga om skylten kommer pinne, pinne, bil. Pinne, pinne. Om det är en skylt som kommer från andra hållet så behöver man inte pinne, pinne. Det är skönt. Pinne, pinne. Lastbil. I've been thinking about Gabrielle Solis and all the desperate housewives, and I've been thinking about Mike Delfino and his gun, and I've been drawing patterns in my mind, but I can't fall asleep, and I've been counting all the sheep there is to count. No, I can't fall asleep, and that is why I am here with you tonight. Can you lend me a DVD box or sing me a lullaby? Hello, Mrs. Van de Kamp, did you clean the whole kitchen and drink all the wine? Hello, safe ride, can you give me a safe ride back to sleep? 'Cause I wanna OD on DH. I wanna OD on DH. Let me overdose on DH. Billy. I annan. They said I nearly lost my mother today, and they said something about a heart attack. Charity organization she started, she's gonna quit it now, it almost took her life, you know. So I asked her what to do, instead she's told me casino business is the future, my cute son. Don't you wanna celebrate Christmas with us? Maggie and
Brooklyn Central Station. Let's take an X-ray of the name to Berlin and New York. Yes, I know what you say. Do you remember what you said? We only watched the second X-ray. The man who did our favor. Det är det som är så underbart, det var det jag hade sett fram emot med den här spelningen. För vi har ju själva varit här på andra konserter hela sommaren. Och det är liksom barnfamiljer, medelålders och så de vanliga tonåringar och 30-åringar. Och jag är aldrig nervös, men i Malmö händer det att jag är det. Så det är härligt när man känner att man övertygar publiken mer och mer. Till slut av konserten kändes att man hade övertygat hela bunten. Och det var så underbart att se att och det är mycket nya människor som man förtrollade. Jag älskade denna kvällen, riktigt roligt var det. Nu har man lite paus från Sverige här och så iväg, men nu fick man energin med sig. Perfekt, underbart är det. Riktigt bra. Oh, I miss you so much, I would like to lie beside you, grandpa, if I was going down today. I miss your pancakes and the late night soccer games we watched, your rumble swear words too. Oh, I miss you so much, so much, so much, so much. I wanna hear about the things that you've been through. I miss you, grandpa. Många artister är ju rätt omskakade nu och skrajar för vad som händer när kreti och pleti, alla sitter hemma och liksom laddar ner musiken gratis istället för att gå till skivaffären. Hur rädd är du när det gäller den utvecklingen? Jag är inte så rädd och jag tror inte det är så många nya artister som är oroliga heller. Alltså jag tror att vi startade med ett förakt mot skivbranschen eller musikbranschen överlag. Alltså det är en väldigt smutsig bransch. Mm. Och vi startade skivbolaget för att vi kände att om vi godkänner det så räcker det med det liksom. Och vi har haft stora bolag som har varit ute efter oss, som vi har tackat nej till. Artister som har en nära relation till sina fans tror jag har det lättare att... jag tror man säljer mer. Till exempel när jag skrev någon nyhet om att jag behöver gå till tandläkaren. Och då fick vi in direkt massa pengar. Till exempel om vi lägger ut låtarna gratis så kanske till exempel ett ölföretag i Spanien vill göra en reklamfilm med våra låtar och betala mycket för det. Det är så? Ja, det skulle kunna vara så. Once in a while when I fall asleep, then he comes to me in nightmares. You cannot escape from me, I'm a demon you got to deal. I don't expect any love from you, but could you leave me alone for a while? Am I the only one around who deserves the presence of demons? You belong to me now, Pablo, no matter what they say. So don't keep begging me to leave you, Pablo, 'cause I'm here to stay. And now I'm gonna get you, Pablo, somehow. I'm gonna mess your mind up. And now I'm gonna... Olivträden? Fonsfan. Jaha, men det kommer säkert fler. Vilket gott jag gör på sig. Kockig.
va? Du är vaken. Korkek. Du ska sova. Så det går att ha att göra med dig ikväll. Vill du ha lite stryk, John? Nej. För Mia hade lite tid över nu nämligen. Mia hade lite tid över och ge dig stryk nu, om du skulle vilja ha det. Vi kan försöka. Penguin. Sorry? We have the case. Yeah. Oh, wonderful. Thank you. So like guys. Hur känns det? Det känns bra. F-52. Lite oro för folk ska få plats här utan att kvävas. Grabando. Hola, hey, ya estoy aquí en directo para todos los oyentes del speaker de Radio Marca, Billy the Visions and the Dancers. Kissed you goodbye at the airport, tell you so close to me, I said. So here we are now, and I can't stop from crying, Lily. And you said, hey, hey, ho, you know this is the way to go. Forget about me when I'm on that plane. You will forget about me when I'm on that plane. And the Dancers en directo en el speaker. Gracias chicos por estar con nosotros. Y vosotros ya sabéis que de 3 a 4 de la tarde y de lunes a miércoles aquí hay un montón de sorpresas esperándoos en Radio Marca. Hasta la próxima. You ask me to, and the spring is in the air. Coming up the stairs, we got the house for ourselves for rooms. We don't need anyone to cook our food. We don't need anyone to tell us the damage that smoking does. We don't need a fuss, just don't need a fuss. Och liksom jag stod och pratade med honom och han var färdig läkare och hade 2 barn. Och jag stod i en replokal och torkade kläder med hjälp av en elbjörn, en sån fläkt. Och då kändes det ganska tungt liksom. Är jag verkligen på rätt väg? Kände jag då. Men ja, saker har ju hänt sedan dess.